Vi vill köra lite klassisk örrock här. Från de gamla härliga hjältarna Sörns. Jag kommer tillbaka till morgon. Eller tid du är rörlig, det är du. Och här är vad det blåser i bergen. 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 Reklam när man kan. Det kostar 20 spänn per platta. Och köper du tre får de för 50. Där har vi en som har alla tre. Fast jag fick min gratis.